Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Förra vloggen var ju en house tour på vårt nya hus. Och vi håller på för fullt liksom att förbereda här på det sätt vi kan liksom. Vi har kört bort jättemycket grejer, vi håller på och rensar och delar och fixar och sådär. Och en del i den här liksom rulliansen av grejer är att vi har tre frysar, varav tre stycken också är knökfulla. Det är inte tanken att vi ska ta med oss tre frysar. En frys kommer ju såklart vara kvar i köket. Det är liksom, den ska ju stå kvar. Så den måste vi tömma. Sen har vi ju två till fulla frysar, varav bara en är tanken att vi ska ha. Vi ska sälja en frysbox. Frysskåpet ska vi nog ta med. Så. Tre frysar. Det ska bli en frys. Det finns en frys i huset. Det är en sån här. Så den, det är som att stoppa saker i vad heter det? Husbilen ungefär. Det är inte större. Så att det hjälper ju ingenting i princip. Så att nu håller jag på. Nu tar jag fram äpplen. För jag tänker att jag ska göra någon äppelpaj. Jag har tagit fram blåbär för att göra någon blåbärspaj. För att jag hittar såna här, och vilket då gör att jag blir av med de här. Jag blir av med lite slattar av bär. Det jag inte tänkte på att jag måste ju frysa de här sen, men ja, jag skitsamma. Det var nästa problem. Men då är det färdigt, då kan vi kalla det meal prep istället, tänker jag. Så att det tänkte jag skulle göra, samtidigt som jag har gjort ordning lite. Jag vet inte vad det här är riktigt. Klockan är 3:20. Och jag vet inte, är det tidig middag, sen lunch? Vi säger att det är tidig middag. Eller så säger att det är sen lunch. Vi måste även äta, jag har en köttfärs i frysen som jag skulle behöva frysa in, men glömde bort att göra, så vi måste äta upp den idag. Så att vi säger att det här är sen lunch, så får vi äta sen middag också. Vi har liksom, jag vet inte om vi bytte plats på eftermiddagsfikat och lunchen. Ja, men så det håller jag på med. Erik håller på att hänga en tvätt. Elliot är väl uppe på sitt rum. Och Moa är på väg hem. Hon har ju varit i Sundsvall sen i torsdag, eller lördag. Hon tog tåget hem, så att hon åker med Hampus syster från Östersund och hit. Så hon borde komma, ja men säg en halvtimme kanske eller någonting. Jag vet inte riktigt. En timme. Så vi blir fyra till middag. Birka var det här, men han började hit och hämta lite grejer. Han skulle ha hjälmen till Nils, och han skulle ha någon laddare och lite annat. Så att då fick han med sig Birk också. Så att det var inga småbarn, utan vi kommer ha bara två stora. Erik ska börja jobba 16:45. Han ska på bingo. Eller han ska inte på bingo han, utan han ska köra en till bingo. Så jag vet inte om den människan ska hem, eller om det är någon annan som är hem den kanske. Så att ja. Vi blir väl ensamma här hemma helt enkelt. När han åker. Han började egentligen klockan 6, men de hade frågat om man kunde börja 16:45 istället. För att köra till bingon då. Och bingon ligger liksom, vad kan det vara? 8 min härifrån kanske. Ja, så jag ska ropa på Elliot och Erik så vi kan äta. Och ja, jag ska dela ut, sortera ut, vad heter det? Fördela bären i de här först, tänker jag, bara så att den inte blåbär inte så roligt när det smäller eller när det tinar och ligger i hela bänken sen.
på och plockar och packar och vi håller på och midpreppar. Ja, precis. Jag väntar på att ugnen ska bli varm. Jag har lämnat grejer till Elliot. Han är i sitt nya rum i nya huset. Det känns så fel att säga nya huset när det är mycket äldre än det vi har. Eller inte äldre, men det är mycket i sämre skick än vad vi har, om man ska säga. Det känns så konstigt att säga i det nya huset. Men ja, han är i alla fall där för att måla i sitt rum. Så att vi var dit och lämnade några fler såna roller, huvud och grejer till han. Och så var vi in på affären en snabbis, eller Moa var in. Och nu kom jag på att jag hade en 2,5 kilo köttfärs som jag behöver använda upp. Men vi har ju som redan ätit maten vi behöver idag. Så jag gör så här att jag tar en meal prep alltigen. Jag geggar ut den på den här. Sen så styckefryser jag dem i frysen. Så kan man bara ta fram och så vänder man upp och ner. Och så steker man dem och så gör man på det man vill sen. Meal prepping, det är bra. När man håller på att flytta så där. Perfekt att kunna ta fram den där dagen. När man egentligen skulle behöva köpa pizza för att man inte orkar. Då är det perfekt att kunna ta fram saker ur frysen, tänker jag. Men hur jag ska... Jag måste nog köra in dem här i kylskåpet en stund först. Jag får inte plats att stycka i frysen. Ja, jag hade väldigt fullt i frysen, sa jag alldeles nyss. Så det problemet har jag fortfarande. Jag fick en hylla tom när jag tog ut alla bär och äpplen och sådär. Så att jag får stoppa in dem där och försöka... Och frysa dem på något sätt. Nu ska vi alldeles strax in med pajerna i ugnen. Ena vart med blåbär. Men vad heter det då? Björnbär. Och så hade jag på lite vit choklad på. Och så på med en... ja, det var... Jag skulle göra kolasnittsdegen som jag pratade om innan. För någon blogg sen. Men insåg att jag inte hade någon att jag inte hade någon sirap hemma, så att då hällde jag i utav den här. Så nu vart det en toffee smulpaj degaktigt. Alltså man kan ju variera sånt där i all oändlighet, så nu hoppas jag att det vart bra. Tänker jag. Men det här var lite tjockt. Det måste ju vara lite kött, tänker jag. Det blir bra. Men det här blir perfekt. Det här är svåra barn i alla fall. Och så gör man, om man googlar typ McDonald's, Big Mac eller sånt där. Så finns det ju recept på deras dressing. Till den här, så lite sallad och såna där grejer. Så det blir faktiskt riktigt gott när man steker det. För den blir ju som stekt på båda. Man steker det på båda sidor liksom, så det blir inte friterat, men ändå trevligt liksom så. Jag kan tycka att en vanlig hamburgare blir väldigt mycket kött. Nej, väldigt mycket bröd. Men det här blir mer mindre bröd och mer innehåll istället, vilket är bra. Jag har hört att många tycker att jag svamlar. Och det handlar ingenting, eller svamlar, att jag kommer av mig när jag gör saker samtidigt. Det handlar ingenting om att jag gör saker samtidigt, utan det är ett problem jag har. Det här har jag pratat om i alla år, att jag lätt tappar tråden, inte hittar ord. Jag är liksom skämtat, jag kanske inte ska skämta om det, men att jag är någon afasiaktigt, för att jag har jättesvårt för att hitta ord ibland. Och det där går ju upp och ner i hur det är liksom under åren. Ibland så är det ganska bra, då kan jag göra mig förstådd. Alla fattar vad jag säger, ibland så är det helt katastrof, jag kommer inte ihåg vad någonting är. Då kan jag ju säga att det här är spaghetti också för att, ja men du vet, eller att det här är en sko. Nej men, alltså så illa kan det verkligen vara. Att jag inte kommer på vad
ja, men vad det är för någonting. Eller jag vet vad det är, men kan inte liksom få till... Nej, hjärnan förstår inte vad... ordet. Hittar inte ordet i ordlistan liksom. Det här blir ju hur bra som helst som hjälp. Jag har inte gjort det här förut. Jag ska in med... Nu är det 175 grader i ugnen. Jag har inte ens kollat hur många grader jag ska ha på med 175 är en sån där perfekt... Perfekt grader att ha. Funkar till det mesta liksom. Jag ska snart ställa in dem där och börja frysa. De här. Moa är uppe och tömmer linneskåpet där uppe, sa jag det kanske. Så att det är för tömt det. Jag börjar inte stressad över att vi har... Att vi nog har tänkt att vi har mer tid på oss än vad vi har. Vi har, det är inte jättebrådskande. Vi ska vara ute från det här huset senast sista september liksom. Men sen vet man ju aldrig hur... Vi har sagt att vi är öppen, de som har köpt vårat hus, att vi, liksom, vi är öppen för att diskutera. För de helt plötsligt sålt sitt hus och de flyttar in innan 1 oktober. Så ja, men då är vi på liksom. Så att det känns som att man vill vara ganska förberedd när dagen kommer. Så att vi, och nu har vi nog legat lite på latsidan och tänkt att det är lugnt bara. Och det kanske inte är så himla lugnt egentligen. Så att därför är ju... Jag tar bort och försöker måla idag när hans rum är gult, och det var väl kanske inte vad han ville ha, så att nu kör vi bara vitt där nere. Han ska ha ett rum i källan, vilket gör att han vill ha en ljusfärg för att det inte ska bli mörkt där nere då. Så då fick vitt bli bra, sen kommer ju alltid ångra sig, men i alla fall så vi får ordning på det. Sen ska vi lägga in en matta i hans rum så att det blir fräscht. Jag har också funderat på, alltså i en perfekt värld så hade jag velat lägga klinkers i hela källaren. Men jag kände att jag skulle vilja leja bort det då, så är det så mycket annat som kostar liksom mycket pengar vid en flytt. Fast fasen, vad kan det kosta att leja någon och lägga? Jag vet att alltså, vårt kök som var här, nu är det här 11 år sedan, 10 år sedan kanske. Men det köket var här, det är ju 50 kvadrat, så det lejde vi bara jobbet. Vi hade liksom klinkers och hade lagt golvvärme och allting. Men bara jobbet att lägga själva klinkersen kostade 10 000 för 50 kvadrat. Så att, och det där är ju inte ens i närheten. Så att, för att få det snyggt, jag blir nervös över att jag ska lägga klinkers och så blir det kanske inte helt bra. Nu vill jag verkligen att det ska bli snyggt, vi ska göra det där huset till ett hem. Sa vi väl. Nu har jag preppat allihopa. Jag ska in med dem i frysen. Jag ska in med pajerna i ugnen. Ja. Sen är det bara att köra på. Då går vi in och kollar. Nu ska vi ha en beräkning då med att det är en ny dag för er som inte ser det. Men vi ska renovera det här, så att det är inte. Här kommer vi in i hallen i alla fall. Jag tycker jämför, alltså, huset är väldigt litet om man jämför, men hallen är väldigt stor. Kanske också dessutom bättre planerad än vi har idag. Den är också bara stor fast mycket fönster och sådär. Så att det som är dumt i hallen är att vi har två element här inne av någon anledning. Varför vet jag inte. De är lite sugen på att vi ska ta bort och så lägger vi ner elementen. För det är vattenburen värme. Så vi tar ner dem och lägger dem som golvvärme istället. Vi får se. Annars måste vi få upp någon förvaring här bakom. Eller här på sidan. På något sätt. Här är dörren ner till källaren. Ska vi gå vidare in i köket. Ja, ett helt vanligt standard, vanligt kök med sådana här. Ja, det här ska ut någon dag.
Och min önskan är att vi ska kunna riva väggen som är från här till här. Så att det blir öppet då, för den här bakanför så är det vardagsrum. Att man får liksom öppnat upp där, sätter liksom köket så här och får till någon slags köksöaktigt här. Om det typ av köksbordet står. Men vi har inte kommit så långt, det är som det här är ett, det är ett stenhus eller betong eller vad man säger. Så det är inte bara att ta tigersågen och såga, utan vi måste se så att det, inte huset faller ihop också. Det måste vi ta hjälp med, för det är inget, den kompetensen har vi inte. Men det är önskningen i alla fall, att kunna bort med den väggen, då är den öppnare. Som ni ser så är jag hemma i stora huset igen. Och jag kunde inte prata så himla mycket på slutet, för att eftersom säljarens son bor i huset fortfarande, men vi har fått tillåtelse att börja renovera, så känner jag att jag vill inte prata så mycket där uppe. Men det ni såg när det kom upp på övervåningen var hallen, ett litet förråd som är förberett för att göra toalett och handfat i om man vill. Så det ska man nog göra framöver, inte direkt, men det är tanken att vi ska göra om det, så vi har en toalett även uppe. Rummet där dörren var stängd, det kommer bli ett sovrum. Det var där inne han satt och därför inte kunde gå in där. Och rummet där, det stora rummet, det kommer vi dela av med en vägg i mitten och göra två fönster istället, för det är ganska stort. Men jag har kollat igen på fönster och sånt där, och vi har liksom inte riktigt bestämt oss än. Alltså fönster är jättedyrt att byta, om ni inte visste det. Vi har fått offerter på massor för att byta några fönster. Så nu är jag lite inne på att vi kanske klarar det själv. Att vi köper två fönster så klarar vi det själv. Och så byter vi de andra eftersom. Men vi får se hur vi gör. Inget är bestämt. Det vi håller på med nu i alla fall är att göra ordning så att barnen ska ha sina rum. Så att de kan flytta in och ha sina sängar och sådär. Sen får vi ta allt eftersom. För just nu så känner man lite så här. Ja, ni fattar. När man flyttar in liksom hos någon annan, så är det ju alltid lite så här, ja men lite, jag vet inte, man säger äckligt. Här känner man ju liksom varje vrå, även om det är en dammråtta i hörnet, så är det ju fortfarande inte en äcklig dammråtta. En dammråtta där känns äcklig. Ja, konstigt. Men alltså, ni fattar vad jag menar, det är liksom inte våran skit, om man säger, utan det är någon annan, så då känns det alltid lite sådär. Vi får börja helt enkelt, men jag tänkte att det viktigaste är att barnen har sina rum i alla fall, så att de känner att här har jag en plats, här är min säng, här är mitt rum, här kan jag stänga dörren liksom. Att de har ett varsitt rum. Eller de kommer, Nils och Birk delar ju även här, vilket de har valt själv, så att de kommer få dela där borta. Signe får ett eget, Ture skulle ju också få ett eget, men han vill sova med oss, så att därför kommer vi att ha rummet där uppe med honom tills han slänger ut oss. Sen får vi ta det eftersom. Det är väldigt mycket att göra, som vi såg. Men ja, jag vet inte. Sen så är funderingen då, vill ni följa med eftersom hur vi gör, eller vill vi ha liksom en serie, Make This House a Home serie typ? Eller hur vill ni att vi ska göra? Eller ska det liksom komma eftersom? Vi har inte bestämt riktigt hur vi vill göra, men såklart ska ni få följa med i renoveringen också och se hur vi kan förvandla den där lilla bruna lådan till någonting fint där vi kan känna oss hemma. Jag har en miljon inspirationsbilder i min telefon, och inspirationen är någon slags så här, lite USA-inspirerat, alltså ni vet, de har såna här höga bordgrejer på väggarna, kanske använder till och med guldhandtag för att göra det lite coolare, kanske målar innedörrarna svarta. Ja, men jag vet, lite såhär jag vill ha det trä, svart, vitt, beige typ i färgen. Men ja, tiden får berätta när vi kan säga att vi är hyfsat klar. Det kommer inte bli år i alla fall, utan vi tar eftersom, och vill även bo in oss för att känna av. Men vissa saker känns ju viktigare än andra. Vi måste liksom, det kan inte heller kännas som att vi bor i någonting vi inte vill ha, utan fundera på vad vill vi ha för golv där nere till exempel. Vi har köpt ett lite träfärgat
golv som vi ska lägga, alltså ett, inte jättemörkt men heller inte jätteljust golv. Men alltså en träfärg i alla fall som vi ska lägga på övervåningen. Men sen tänkte jag att jag kanske ska lägga någon, jag skulle vilja ha en lite, alltså en träfärg fast lite med vitt i, vad heter det då? Fiskbensparkett på nedervåningen. Men vi får se. Allting kostar pengar också, det är tråkigt. Det gör att man kanske, men jag tänker också att vi ska försöka göra det på en budget. Alltså vi ska ha bra, vi ska göra smarta val, återanvända sånt som går och ja, men tänk oss för helt enkelt. Det är inte bara, nu byter vi, nu gör vi. Hellre att man tänker sig för och återanvänder det som finns också. Ja. Det skulle jag säga med den house-touren. Jag hoppas ni vill följa med. Jag tycker det kan bli lite spännande också att försöka göra det där lilla huset till ett luftigt, skönt hem för oss liksom. Från det här till det där. Skillnaden är ju liksom enorm. Men ja, så är det. Det känns också spännande som sagt. Och ett mindre hus. Någonstans vill jag göra huset till ett hus som klarar sig hyfsat mycket själv. Förstår ni vad jag menar? Det är inte så stort. Det går fortare att städa i alla fall. Gräsmatta är inte ens säker på att vi vill ha. Utan liksom bygga upp en oas på något vis som är hyfsat självgående, vilket gör att man då istället kan åka iväg med husbilen och göra sådana saker istället för att lägga tiden med ärsliga väder ute i någon land ute på gräsmattan. Ja, vi får se. Vi tar en sak i taget. Just nu så ska vi försöka få bli klara där borta så vi kan liksom flytta över allting. Vi tar ju saker hela tiden och flyttar bort, men det tar aldrig slut. Men vi har strax om en månad på oss att tömma och städa här. Så att, det ska vi nog ordna. Ja, det var det för den här house-touren i vårt nya hus. Vi syns igen när vi uppdaterar nästa gång. Ha det så bra.